så här då. Man börjar passa ganska bra stillastående vanliga pass. Lite, man kan prova lite olika backen på den. Sen blåser Henning. Vad gör du då? Åker runt och passar. Ja, okej. Och vad måste man tänka på då när man ska passa? Vart är det du ska ta eller inte? Ja, om du passar med Sverre, då måste du hålla upp blicken och kolla var Sverre är någonstans också, eller? Och sen när vi blåser tredje gången då? Äga pucken. En mot en! Det som har pucken äger pucken. Och vad den andra uttrycket har den. Hänger ni med på det? Och så blåser jag till så det är stillastående pass. Forehand, backhand. Fattar. Bara noggranna stillastående andra gången. Då är det fritt. Åk och spela med varandra fram och tillbaka. Åk runt som du vill, kreativt spel. Och tredje gången, äga puck, ta varandra och sen äga puck. Är ni med? Så blåser vi om igen. Pucksuppvärmningen är klar. Det är det vi går in då. Ja. Ni två. Ja, då får jag vinna över dig. Thank you.
Hej boss! Thank you.
idag då? Ja. Ja. Ja, men det är inte så lätt, eller hur? Man måste vara väldigt fokuserad när man passar. Eller koncentrerad. Men ni gjorde det bra. Det kan bli ännu bättre, tror jag. Ja. Kom ihåg, upp med blicken. Och var ska klubban vara när man väntar på pass? Ja, ibland var den här också. Vifta! Nu ska vi göra, på den här sidan ska vara en mot en och två mot en övningar. Och på den här sidan ska vi göra lite mer fram. Så vi börjar med att röda samlas i blå ringen där nere. Vita och vita i ställning. In i mitten. Samling i mitten, ingen rör puckarna. Hörrni, jag kommer ihåg den här övningen. Här övar vi anfall och försvar. Jag kommer ihåg. Det kommer vara 4 stycken gubbar på isen. En vilar. 2 stycken i backar. 2 i anfallare. Och då har vi pratat om. Vad är backens uppgift? De spelar i egen zon. De ska försvara sig. Puck mot klubba. Det vill säga om Sverige anfallare och har pucken. Rak arm, ut. Och följ hela tiden Sverige. Om Sverige har kommit förbi. Och jag är back. Ska jag vara här? Nej. Mellan målisen och Sverige. Det är där jag ska vara. Julia. Sen. Om alla pucken måste komma in, först tar man ut klubban. Bra Julia, mycket helt bra. Rätt. Vi tar alltid hans klubba först. För det är därifrån skottet kommer. Precis. Om Sveriges klubba är uppe i luften, pucken är på isen, han kan omöjligt göra mål. Och sen spelar. Och vem tar hand om pucken? Målisen. Målisen. Eller kompisen bakom, bredvid. Men backens uppgift är klubba, spelare, inte puck. Precis. Och sen är det så här att vi spelar, än så länge får man inte tacklas, men vi får trycka. Trycka får vi göra hur mycket vi vill. Nästa säsong får vi tacklas. Nästa säsong får vi tacklas, men inte nu. Men trycka och knuffa, det får vi göra. Och det ska vi göra. Vi kan ju börja lite försiktigt. Ni har ju koll på vilka som kan ta emot en hårdare tryckare och vilka som inte kan. Jag kan. Och jag kan ge en hårdtryckare. Så gör det med respekt mot varandra. Närkampen, okej? Okay? Då börjar vi. Att Fred och Sickan, ni anfallare, står här. Exakt. Sverre, Bilbo, ni är bara. Du tar den sidan.
med Sverre. Vänta, det är Johan. Yeah.
Ja, vi byter igen. Sickan ut, träning. Den som får pucken först, den är anfallaren. Den andra försvararen. Och försvararna då ska ta pucken och passa upp till mig. Anfallarna, ni ska ju jobba tillsammans för att ta puck och sen göra mål snabbt. Vänta, kan ni visa? Alltså, vänta, vilken försvarare? Den som får pucken först, jag skjuter ner pucken. Då kommer ni två, eller ni fyra, rejsa ner för att ta pucken. Då är ni två lag, ni två lag.
Om Charles Andre, du får pucken först, då måste ni se till att göra mål. De andra ska ju ta pucken och passa mig. Så de som inte har pucken, de passar mig. Då har de med. Så att jobba på pucken tills pucken är hos mig eller tills den är i mål. Är ni med? Nu gäller det, kör vi järnet på oss.
Thank you.
kommer du ihåg övningen som David hade där nere tror jag? Det är den övningen helt enkelt, fast det är en hel sol. Man börjar, ettan börjar åka baklänges. Tvåan passar till den ner här. Ja, jag fattar, jag fattar. Och sen när man kommer till typ sprängda mållinjen. Det som har åker först, det tar pucken. Åker upp runt däcket och sen ska jag göra mål. Vad ska tvåa göra då? Back. Den ska, ja. Den ska försvara. Ja, precis. Först åker den runt och speglar som vi säger. Alltså man följer med bara. Och sen när den kommer runt däcket, då är den ingen helt vanlig försvarare. Vad ska vi tänka på då? När man är försvarare sådär. Försvarare är då ska man skicka mot klubba. Klubba mot puck, sådär. Ja, om typ svärra pucken, eller vill gott kanske, då ska jag ha... Ja, då ska jag ha klubban sådär. Ja. Hela tiden mot Vilgots klubba. Men sen när ni går upp och vänder mot däcket, det gäller att, då vänder ni tillbaka länge också. Det gäller att ni fortfarande har fart. Det är inte hög fart som ni ska framlänges. Annars blir det jättelätt att åka runt igen. Eller ska vi visa en gång? Ja, det kan vi visa. Jag kan visa med dig. Ja, jag gör det. Nelly börjar. Så vi passar lite här bara. Det är inte det jag fattar. Okej, jag fattar. Okej. Okay. Ja. Fred. Den här gången.
För jag aldrig, du, vi är två redan kört. Vi kan gå. Vänta, kör. Sen vill jag samtidigt. Ja. Killar, det ser jättebra ut. Men det är svårt ändå att hålla rätt avstånd, märker ni?
Om man går nära, om backen är nära, då är det mycket lättare att börja trampa runt, eller hur? Om man är långt bort, då hinner man göra lite fintar. Men om det är så här, om man är jobbig så här, då är det jobbigt. Då vill man bara åka och, då vill man bara åka och visa. Nu ska vi köra två mot en. Jag är inte med. Det här är kul. Det här brukar de stora, dina stora bröder brukar göra det här på uppvärmning. Som uppvärmning och det här är träning. Ja, men. Då har man ett led där och ett led där i det hörnet. Vänta. Sätt dig ner. Och så har man ett led backar i mitten. Vi kör utan backar först. Vi kör två mot noll först. Va? Vi kör två mot noll först. Så kommer vi lägga in backa sen. Så ett led här och ett led där. Vänta. Den här börjar med pucken. Och så gör man en överlämning vid blå. Vi försöker lämna utåt, bort mot det målet. Och sen anfaller man 2 mot 0. Det gäller att man samtidigt man går på mål. Båda ska på målet samtidigt. Prata med varandra och passa. Man ska inte gå själv bara. Och vad är det viktigaste när man spelar, när man kommer 2 mot 0? Passa mig. Ah, vad är det viktigaste? Det är att man ska försöka göra mål igen. Så har man öppet mål behöver man inte passa. Och inte skilla, Sverre. Jag och Kalle kan visa. Jag inte. Jag och Kalle visar en gång. Och Fred och Vilgot kommer på diskot. Jag kan inte skilla. Jag är vi har backar här i mitten. Backarna börjar med puckar. Så om jag och Sverre och Charlsson kör, då passar jag ut dig när du börjar åka. Sen kommer Charlsson och du två mot en mot mig. Då kan vi bara, ni tittar här. Julian, kör!
sida. Ja, jag vet. Julian, du där! Eller får man välja?
Men ska man passa igenom den så är ni i mål. Vi tre börjar Sverige. Vi börjar så får någon av er vara avlastare. Ja. Tre mot tre, de som inte spelar avlastare bakom mål. Fredrik, heter det. Om du säger att Morris ska spela laget och jag har pucken och jag är avlastare där. Morris ska ta pucken på mig då. Får han det? Men du får inte åka förbi en mål i det. Ja, sant. Mamma, yeah. Morris, jag har vill. Ja, hur länge spelar man då? 45 sekunder, eller 30-45 sekunder. 30 sekunder hjärnet, tror jag. Byta på den sidan då. Och så byter vi sidan. Men byta! Kom igen! Färre jag! Fred, du är jag! Byta! Hörrni, jag är på center, jag är på center! Lite is på.
håll för det ett tag. Håll för is. Håll is. Tja, gubbar. Bra kört, Julian. Jag också. Thank you.
Ja, det körs. Ja, pappa. Ja, jag ser.